möjliga att använda för byten. För att vi måste höja takten när det gäller att få fram mer industrimark. Detta är en av de viktigaste utvecklingsfrågorna också för staden närmaste åren. Ett tredje område som har diskuterats ganska mycket idag på kommunstyrelsen, jag ska inte gå in allt för mycket djup på detta för en del frågor går med där, men det handlar om att vi måste prioritera att få ordning på datasystemet i kommunen. Detta får inte, detta haveri som nu har pågått i varje fall i drygt 10 år kan inte fortsätta längre. Och det kan tyckas som en något intern fråga, men med tanke på all den tid som idag läggs ner sittande framför datorer så är detta en högst prioriterad uppgift för att få en effektivare kommun och få ut mer pengar. Mer verksamhet för skattebetalarnas pengar så man inte tillbringar den tiden sittande framför datorsystem som inte fungerar. Vi kommer återkomma ytterligare till exakt kring hur det ska göras, men det har också väldigt hög prioritet. Då så. Då lämnar jag ordet till Lena. Ja, jag tänkte presentera 2 av de här områdena som vi har med i vår inledningstext. Och jag vill börja med en ganska liten fråga ekonomiskt, men en väldigt stor fråga för dem som det handlar om, men det handlar om feriejobb. Det är egentligen den enda ekonomiska satsningen vi gör under det här året. Och vi lägger 3,5 miljoner till för att det ska kunna garantera att alla de elever som finns på gymnasiet, som är på väg in på gymnasiet, ska kunna få ett arbete. Och vi vet att det är alldeles extra viktigt när det är dåliga tider, därför att då är tillgången på vanliga sommarjobb ändå mindre. Vi vet att det går sämre för företagen. Så att det kommer att genomföras under 2012 och de här pengarna ska räcka för att täcka upp så att alla intresserade får. Sen har vi en ganska stor fråga som inte kommer lösa 2012 men som vi ändå kommer att börja jobba mer aktivt med. Vi har under väldigt många år ett väldigt bra personalekonomiskt, personalpolitisk redovisning. Och det vet vi för att vi får beröm för den på väldigt många olika ställen, att vi gör den på ett väldigt bra och utförligt sätt. Problemet är väl att man kanske inte har använt den som man borde göra. Vi inser ju bekymren här, det blir många pensionsomgångar och hela det här arbetet kommer gå ut på att vi ska se till att behålla en bra kvalitet för de boråsare som behöver oss. Ibland så tror jag att budskapet går fram att det är mest för personalen vi gör det, men hela grundtanken är att öka kvaliteten. Det heter att attrahera, rekrytera och behålla. Och jag tror att man måste jobba på lite olika plan här. Idag vet vi att hälften av de personer som blir anställda i vår äldreomsorg, de är outbildade. De är inte outbildade, men de är inte rätt utbildade för det jobbet de ska utföra. Så även om vi ligger på en procent på 80 och dryga 80 utav utbildad personal, så betyder det att vi har fått lägga kommunala pengar på utbildade människor som egentligen borde utbilda sig någon annanstans. För att vi ska vara en sån bra arbetsgivare så att människor faktiskt är beredda och går de här åren på gymnasiet eller som vuxen eller en arbetsmarknadsutbildning. För att de faktiskt vill jobba hos oss. De vill jobba i Borås stad och ska känna stolthet för det. Vi har under ganska lång tid drivit ett förslag om att är det så att du går ut gymnasiets omvårdnadsprogram med godkända betyg så borde det vara rimligt att vi ska kunna säga att vi får ett arbete hos oss. Och det har varit ganska många långa diskussioner, men för mig är det ganska självklart att det är bättre att anställa en människa som frivilligt har valt en utbildning, som har klarat sin utbildning och dessutom vill jobba hos oss, än att anställa människor som är outbildad. Så att det kommer vi under mandatperioden försöka hitta ett sätt för att lösa. Och för att vi ska kunna göra detta på ett bra sätt så tror jag att vi behöver plocka fram ett antal platser i kommunen där vi vet att vi kan ha en kvalitetssäkrad praktikplats, prövningsplats. Bland annat för de här ungdomarna som går på gymnasiet och läser idag. Vi ska veta att när de går ut på sina 16 veckors praktik så ska det vara kompetent personal som har möjlighet att göra rätt bedömning. Men det kan även vara arbetsförmedling, det kan vara våra socialtjänst som också använder de här platserna för att testa av människor innan man går vidare i en utbildning. Vi kommer även att jobba med att erbjuda flertalet utav våra anställda en heltid. Och det tycker vi är ett väldigt, väldigt viktigt rödgrönt förslag. Vi tycker att man ska kunna leva på sitt arbete. Och det handlar ju om att man ska kunna betala sin hyra men även planera sitt liv.
krävs det att man ska kunna jobba heltid. Vi har lyckats vad det gäller omvårdnadspersonalen, men vi har ett antal grupper till på väg som vi måste lösa det för. Sen för att också vara en bra arbetsgivare så tror vi att man behöver jobba vidare med våra arbetstidsmodeller. Vi har ett projekt som heter Nya tider nu där vi har kommit halvvägs som har givit ett bra resultat. Vi har minskat timanställningarna hittills med 25%. Vi vet att vi får in personal som är rätt utbildad. Men vi ska jobba vidare med de här sakerna. Så att det är ett ganska stort paket och som kommer att påbörjas. Men ett otroligt viktigt paket för att få rätt kvalitet till boråsarna. Då är jag nöjd så länge. Jag lämnar över till Tom. Under 2011 så har vi nu kommit igång med ett visionsarbete i Borås stad för att ta fram en vision för 2025. Där vi också då har bjudit in medborgare och resten som har intresse i Borås stad. I den här visionen så har vi arbetat efter de tre hållbarhetsbegreppen på ett aktivt sätt. På ett helt annat sätt, och det är någonting som vi har tagit fasta i våra budget. Vi vill ta ett större ansvar för alla tre med hållbarhetsbegreppen. Vi har tidigare varit väldigt duktiga på att ta ett långsiktigt ansvar för ekonomin. Nu vill vi också i den här budgeten ta ansvar för ekonomin och de sociala frågorna. Upphandlingsavdelningen är en nyckelspelare i Borås. De har varit väldigt duktiga också på det här med ekonomiskt hållbara upphandlingar. Däremot så har vi sett brister när det gäller frågorna som rör ekologi och sociala aspekter. Därför har vi i budgeten nu skrivit ett uppdrag om att upphandlingsavdelningen ska arbeta på ett annat sätt. Upphandlingsavdelningen ska nu få en prövande roll där de tar hänsyn till de övergripande riktlinjerna och besluten som Borås stad har tagit och de besluten som fullmäktige har tagit. Det innebär att man tar ett helhetsansvar på upphandlingsavdelningen för alla tre hållbarhetsaspekterna. Både ekonomisk, social och ekologisk hållbara upphandlingar där vi vill ha i Borås. Vi blev under nästa år fortsätta med arbetet som vi har börjat med när det gäller medborgares delaktighet och inflytande i Borås. Vi har under det här året haft en tjänstemannagrupp och en politikergrupp som har gått en utbildning under SKL eller ett nätverk i SKL för att utveckla de här frågorna. Under nästa år så vill vi titta på fler frågor. Och då gäller det bland annat det här om att man ska kunna utreda deltagarbudgetar på olika nivåer. Men också att man inventerar det arbetet vi redan gör när det gäller medborgarnas inflytande. En del av det här är också det här med rådrumskonceptet som vi har arbetat med tidigare och kommer fortsätta arbeta med. Rådrummet är då ett koncept där man samlar demokratifrågor, medborgarinflytande och rådgivning. Ni har fått en förhandssmak av dig i och med att vi har pratat om en orangeri i stadsparken som skulle kunna vara en fast del i det här rådrumskonceptet. Vi har också funderat på om man ska ha ett mobilt koncept man kan flytta runt och ett virtuellt koncept på internet. Vi ger i investeringsbudgeten ett anslag till att man ska fortsätta utreda det här med stadsparken och orangeriet i stadsparken. Och då är inriktningen att vi vill ha en byggnad eller en central samlingsplats för rådrummet. Och det skulle den här byggnaden kanske kunna bli. Vi vill också i Borås jobba på att bli Sveriges ledande miljökommun. Vi fortsätter i väldigt många delar i det här arbetet under nästa år. Miljönämndens arbete med att utveckla en klimatkompensationsfond kommer fortsätta. Vi har börjat en revidering av miljömålen under det här året som vi hoppas att vi
ändringar i hur man tänker kring miljömålen kommer det bli med det här? Innan så har det varit någon sorts årlig avstämning där man utan riktigt har fördelat ansvaret för miljömålen återkommit med en rapport som säger att vi når inte upp till målen och det har bara lagts till handlingarna. När man arbetar med miljömålen nu så arbetar man efter tydligare uppföljning där vi hela tiden har ansvarig nämnd, en ansvarig förvaltning som ansvarig för miljömålen och att man hela tiden följer upp det här och om man inte uppnår målen så får man koppla åtgärder till det för att man ska nå upp till målen. Det görs mycket annat än miljöområdet. Fairtrade City är också en sak som ligger under miljöförvaltningen idag. Eller miljö- och konsumentfrågor ligger under den. Vi har ju varit Fairtrade City ett par år och vi har